Per Lagerqvist, som är vår Växjöson, han har skrivit en dikt som handlar om solen. Nu löser solen sitt blonda hår i den första gryningens timma och breder det ut över markens vår där tusende blommor glimmar. Hon vätade tankfull i svalkande dag i blommornas fuktiga gömmen. Hon lossade varligt från rosornas tagg, men tveksam förströdd som i drömmen. Hon låter det smeka skog och äng, hon låter det fara för vinden. Nu smeker det barnen i deras säng och det gamla på skrovliga kinden. Men hennes tanke är borta från allt. Var kan denna glädje väl bota? Hon drömmer bland stjärnor som tusenfalt förstora det levandes gåta. Hon löser sitt hår och breder det ut i morgonens saliga timma och drömmer bland världar som gått förut och nya som längtande glimma. Per Lagerqvist.